stort rum. Alldeles ljust och stilla. Människor rör sig fram och tillbaka. Några talar till mig så att jag förstår. Det är så skönt och jag är trygg. Från somliga ansikten så kommer det som lysande ljus. Alla väntar på honom som ska komma. Ingen oroar sig. Och de säger att jag ska få vara med när det sker. Varför gråter du för? Men det är ingenting. Ingenting farligt. Jag är ibland som i efterlängtan, förstår ni? Jag längtar efter det här ögonblicket. Då dörren ska öppnas. Alla ansikten ska vända sig mot honom som kommer. Som kommer. Ingen har sagt att bestämma. Jag tror att det är Gud som ska uppenbara sig för oss. Det är han som ska komma in till oss i rummet. Genom den där dörren.
inte acceptera min stackars roll. Men nu är det allt bra ensamt. Man prövar attityd och finner de alla meningslösa. Krafterna är för starka. Jag menar krafterna. De ohyggliga. Man får röra sig försiktigt. Bland spöken och minnen ska jag säga. Resonera om ensamheten. Det är verkligen onödigt. Det är så att du samlat vårt lidande i din stackars kropp. Om det är så att du burit det med dig genom döden. Om det är så att du möter Gud där borta i det andra landet. Om det är så att han vänder sitt ansikte mot dig. Om det är så att du då kan tala det språk som denne Gud fattar. Om det är så att du då kan tala till denne Gud. Om det är så, bed för oss. Agnes kärlela barn, lyssna till vad jag nu säger dig. Bed för oss som är här kvar under den mörka, smutsiga jorden, under en tom och grön himmel. Lägg din börda av lidande vid Gudens fot och be honom att benåda oss. Be honom äntligen befria oss. Vår leda och vårt djupa tvivel. Be honom om en mening med våra liv. Yeah!
mörker.